Ja, men gå och äta godiset i bilen. Nej! Varför är vi här, konstapel Kraft? Jo, kära fraulev. Vi letar efter en pojke vid namn Timmy som försvann här igår. Han gick bus eller godis och sedan dess har han inte setts till. Signalementet är en stor, spetsig, svart häxhatt med månar och stjärnor på. Så det letar vi efter. Men den där passar ju misstänkt perfekt. Vi har ett spår. Är du säker på det här att vi ska äta munkar? Svenne. Det finns inga vittnen, såklart vi ska äta munkar. Jo, det är sant. Och jag är ett lik till bossen. Ja, tjabba Britta, vi har ett lik här då. Runt 6-åring. Stanna på bomberna! 5 minuter! Han var min bror, min bror. Jätteful. Min bror, bara 5 minuter. 5 minuter, kom igen. 5 minuter. Bara 5 minuter. Sen arresteras ni. Jag vill lova. Ja. På Gud, jag sa han. 5 minuter, min bror. Ordning i rättssalen. Det finns en anklagelse om att dessa två skulle tillhöra maffian. Åklagaren lägger fram. Ja, min klient här, konstapel Kraft, har flerårig erfarenhet i poliskåren. Konstapel Kraft, min teamkollega, har bevittnat hur dessa har i ett samtal pratat med någon som de kallar för maffiabossen. Och de har sagt att liket är klart. Och det är då klart att detta handlar om pojken Tim. Så, advokaten vänligen lägger fram. Men tänk om det var deras tvillingar. De är folkbokförda på adressen. Vem skulle annars varit? Din mamma! Och är i rättssalen! Dina anledningar är patetiska. Det är därför jag lyssnar på dig. 25 års fängelse till polisen för barn och mord! Det är verkligen tröttsamt att jobba så här. Svenne, vilka är riket med imorgon? Jag heter Ahmed. Isak, ingen whisky snälla. Whisky nu, Isak. Alma är bäst. Vänta, Isak står där. Isak står där. Vänta, så har man så här verkligen. Nej, okej, inte stå där.
gjorde du nu? Du skulle vara där! Din punkt var det jävla punkt! Isak. Ja, men jag bara, det jag tror jag vill då. Filmar du? Ja, nej. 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 Begravningen. Ja, det här liket tog ju Halloween. Slay, ja igen. Slay. Ja, det där är mitt lik. Boss girl! Hashtag boss girl! Tillbaka. Ja, varsågod. Sluta vara så tung! Oj. Sabbade jag dem?